Eftersom som var bra. Eftersom som var egentligen bäst. Jag vill bara höra det. Det var tider det. 60-talet. Fem grabbar i en husbil boende såret runt. Det var inte snyggt. Det var Svenne som städade, tror jag. Men det ordnade sig sen, för jag startade, det gjorde jag ju inte, men vi formade ett nytt band så småningom, och då tog vi med två fruntimmer som kunde städa. Ja, men jag har faktiskt röstat på feministiskt sin tid. Skämt åsido, så är det så att det var egentligen bara därför tjejerna fick vara med. Vi ska sjunga på låtar från den tiden också. It's fate's last words.